Du vill ha kebab. Här. Falafel. Ja, det är fruktansvärt. Oavsett utgång. Sverige kommer aldrig mer bli så likt. Vi måste stå tillsammans. Ja, jag håller helt med. Jag mår illa. Jag tänker på det. Nu måste vi försvara Sverige med samlade krafter. Falafeln och kebab. Och kola också. Ja, visst. Där. 215 kronor. Tack. Tack. Tillsammans blir vi starkare. Tillsammans blir vi starkare. Var rädd om det du har. Hoppas det smakar bra. Det gör du alltid. Ta vara på det. Hejdå. Nu har jag min lunch. Jag sitter på radion. Det här är Ekot med Lage Andreasson. Småland finns inte längre. Efter ett stort anfall från fienden så har svenska trupper dragit sig tillbaka. I Skåne kämpar man för fullt och inväntar NATO-trupp som borde vara där inom några timmar. Övre Norrland tillhör inte längre Sverige. Det är annekterat. Alla svenskar måste göra sitt nu. Alla som kallas in till civilförsvaret måste åka inom en timme. Alla som kallas in till det militära försvaret måste åka inom 30 minuter till utsatt plats. All information, säger regeringen, om att kapitulation skulle vara nära förestående är falsk. Svenska regeringen, konungen och det svenska folket kommer aldrig att ge upp. Länge lever Sverige. Tillsammans gör vi skillnad. Tillsammans är och förblir och har vi alltid varit. Kommer vi alltid vara starkare. Sverige klarar det här. Men det krävs att du gör ditt. Och jag gör mitt. Jag gjorde min militärtjänst 1991-92 som vakt. Jag är redo att göra vad som helst för Sverige. Antingen civilförsvaret, eller det militära försvaret, eller på vilket sätt regeringen, försvarsmakten och de civila myndigheterna finner att jag är bäst lämpad. Jag är redo att göra mitt. Är du redo? Gör det. För Sverige. För framtiden. Tillsammans. För evigt. Vi har klarat oss förr. Vi kommer att klara oss nu. Vi kommer att klara det här i framtiden. Länge leve Sverige. Svenska folket. Konungen.